Var är vi nu då? Cape Golova. I'm going back. I'm going back. I'm gonna take my ship. Men han lär ju ruinat mitt ship alltså. Åh, vad käft. Jag är så trött på det där. Då. You gotta get your fucking food. Det är det. Man dör när folk är hungriga liksom. Då dör man bara själv. Jag kunde ju ha legat och campat hur länge som helst och väntat på att skjuta sönder någon liksom. Men så måste man iväg och jaga mat för att någon är hungrig. Det är därför man inte vill ha med folk. Eller alltså, jag säger ju inte till dig. Nej, men jag säger inte till dig, men alltså, du vet, när folk kommer och bara, jag är hungrig, det är så jävla störigt alltså. Mm, jo, precis. Ja, skitsamma. Men det är så här, vad fan händer nu då? Ja, hallå? Hallå? Jag hör ingenting. Fy fan vad bra. Det ringer någon på Skype och man hör inte ett jävla shit. Yes, hello. Ja, ah, nu hör jag. What's going on? Jag sprang precis in i en shotgun. Under... Ja, men vad fan... Kan du logga in på